Världen är en förunderlig plats där man får göra exakt vad man vill. Förutom om andra är med. För då måste man anpassa sig så att man passar in. De säger att det heter sociala regler. Men för mig blir det mest social katastrof. Hallå, fokusera. Lägg bort mobilen. Men jag älskar att hålla på med min telefon. Jag håller på med den hela tiden. Jämt. Måste man lägga bort mobilen? Jag håller på att plocka in maten och så ringer det. Det är väldigt svårt att göra två saker samtidigt. Kan ni sluta ringa när jag håller på med något? Från sig mobilen. Oh, det blir ju helt fel. Men såg ni bilden de skickade? Jag måste komma på något ännu bättre. Mobilen. Allt jag skulle göra var att plocka in maten. Hur svårt ska det vara? Men man måste väl ändå svara. Vad tycker ni? Måste man lägga undan mobilen?